När jag var 7 år gammal så blev jag under 2 års tid sexuellt utsatt av en nära manlig anhörig. Jag blev då våldtagen. Ganska brutalt får jag ändå säga. Det började med att vi skulle leka mamma, pappa, barn. Och då så skulle jag vara mamma och han var pappa. Och mammor och pappor gör ju sånt. Sen så förgrep han sig på mig. Det började vid den leken och endast vid den leken. Men sen så märkte jag hur han började när jag låg och sov också. Så jag fortsatte låtsas sova. Jag var 13 år gammal och det var utav min morbror. Jag hade sommarlov och mamma skulle jobba väldigt mycket och hon ville inte att jag skulle vara ensam hemma. Så jag valde att sova hos min morbror för att han sa att han skulle hitta på saker med sin fru och sitt barn. Under kvällen så bestämde vi oss för att åka och köpa godis. Han hade en motorcykel så vi skulle åka in på den. Vi åkte sedan hem och bestämde oss för att kolla på film. Under kvällen senare så blev hans fru väldigt trött så hon valde att lägga sig. Eftersom att vi hade åkt motorcykel väldigt länge den dagen så hade jag fått väldigt ont i min kropp. Jag hade ont i ryggen. Och jag sa det. Han frågade exakt vart jag hade ont i ryggen. Och då försökte jag visa. Han kände då själv och försökte då vägleda mig lite vart jag hade ont. Tills att han från ingenstans stoppar in fingrarna i mitt underliv. Jag var 4 år gammal och det var min mamma. Jag kommer inte ihåg allting, men däremot så när man väl läser så kan man ju få lite flashback. Jag hade varit på besök under ett umgänge hemma hos henne när jag då hade blivit utsatt för ett sexuellt övergrepp. Där det står i papperna från SOS att hon hade slickat mig där nere. Jag var ungefär 10 till 13 år gammal där någonstans. Och det var då en manlig anhörig till mig. Det var en gång när han då ville kramas när jag var halvnaken. Jag skulle byta om. Och så var han då i sovrummet och ville kramas. Och då första gången jag verkligen kom ihåg att det var obekvämt och obehagligt. Det var mycket av de här konstiga lekarna där han skulle hålla fast den tills man till exempel började gråta. När jag någon gång frågade vad det var för så här XXX-kanaler på tvn. Och så skulle han då sätta på det. Så det var ju porr på tvn då. Och sen så märkte jag att han satt bredvid mig och tog på sig själv under en filt. Jag var 7 år när det började. Tills jag var kanske 11. Det som hände var egentligen inte min pappa utan det var mest hans vänner. Men min pappa lät det hända. Sen med min ex-pappa så började det när jag var typ 16. Han maskerade sig rätt mycket under att han då var en god person och bara väldigt snäll och duktig med. Så de mindre sakerna kunde ske framför andra. Medan de mer större sakerna, typ som det här med att sätta på porr på tvn, skedde i mer privat miljö bara mellan mig och honom då. Och sen har jag även flyttat runt, men jag har ändå haft kontakt med min mamma. Och då vid flera tillfällen så har hon ju även sagt liksom att ja, men brukar inte du tänka på mig när du har sex med någon? Jag brukar tänka på dig. Pappa hade vänner som fick dem att dricka alkohol. Det började ju med att de ville tafsa på mig och sen ville de att jag skulle ta på dem. Så att jag skulle ta med kläderna och så. Till slut så blev det ju våldtäkt efter ett tag. Pappa lät det här hända för att jag tror inte han brydde sig så mycket om mig. Han var ju väldigt våldsam så. Om inte han slog mig så var det liksom som om jag inte hade lyssnat på honom så var det nästan som ett straff. Att men då kommer mina vänner hem hit ikväll. Jag hamnar i en total chock. Jag blir helt stel i kroppen. Jag tänker 100 miljoner olika tankar i huvudet hur jag ska
få stopp på det här, för det är någonting jag inte vill, någonting jag inte känner mig bekväm med. Han slutar inte utan han fortsätter. Och jag kommer ihåg hur jag på något sätt försöker liksom flytta mina ben. Men det gick inte, jag var som liksom fast. Jag var som förfrusen. Han hör då att hans barn vaknar till. Så han reser sig upp för att kolla till det. Och då får jag bara någon slags panik och springer in i det rummet där jag ska sova. Men mamma visste ju att pappa var våldsam. Så det försökte vi polisanmäla flera gånger. Men i och med att min pappa var alltså en vit man i en liten by där alla känner alla. Och mamma, en invandrare, så var det ju klart att pappa hade övertaget och mamma hade liksom ingen talan. Det är klart ingen litar på henne. Jag sätter mig längst in i sängen och drar täcket över huvudet. Jag skickar flera och flera sms till mamma och märker att hon ligger och sover. Under tiden kommer då min morbror in i rummet. Han sliter av täcket som jag sitter under och jag börjar nästan gråtskrika för att jag får sån panik. Sen blev mamma tillsammans med en annan man. Relationen till min styvpappa blev alltså ganska snabbt väldigt stark, för att jag kände att nu har jag äntligen en fadersfigur i mitt liv som jag liksom inte har fått förut, eller haft förut. När jag var 16 så började han också titta på mig lite konstigt, och det var såna blickar som jag kände igen från min biologiska pappas vänner. Jag ville gärna kramas och pussas och så. Och sen en kväll när jag var runt 17 så kysste han mig på munnen och så sa han att han hade velat göra det jättelänge och han ville jättegärna ha sex med mig. Och sen ibland så kunde jag vakna av att han låg i min säng och så tafsade han på mig. Och då när jag ville gå upp ur sängen så lät han mig inte. Utan han ville gärna ligga kvar och ta på mig. Alltså jag tänkte liksom att gud, alltså det här kan inte hända igen. Jag liksom tänkte, alltså hur kan det hända 2 gånger av någon som jag verkligen litar på och som jag ser som min pappa. Han sliter telefonen ifrån mina händer. Eftersom att jag gråter och skriker så högt så vaknar hans fru. Så hon går upp och kommer in till mitt rum och frågar vad det är som har hänt. Min morbror säger då att ingenting, hon är bara ledsen för att hon saknar mamma. Han kommer även in i rummet och står och skriker att jag måste gå och duscha. Hon säger då till mig att kom, vi går och duschar, vi gör som han säger. Så lugnar han ner sig. Han stod ju bara och skrek och sa att jag var äcklig, att jag var smutsig, att jag var ett smutsigt barn. Jag tog ingen tvål, ingenting, utan jag ställde mig bara under duschen och sen så gick jag ut efter 5 sekunder. Han ville ju att jag skulle duscha för att jag skulle tvätta bort hans DNA som han hade lämnat kvar på mig. Berättade du för någon? Under sista gången när han våldtog mig så var det en annan nära anhörig som såg det här genom ett sovrumsfönster. Och den personen valde inte att göra någonting. Personen tog mig till ett annat rum och berättade för mig att det var mitt fel och att jag inte skulle berätta för någon. För då var det ingen som skulle vilja prata med mig, ville umgås med mig och att jag framförallt var äcklig. Då var jag 9 år. Jag berättade nog inte för någon när det var liksom så himla, när det pågick fortfarande. Efter det, jag berättade inte för någon på många, många år. Den enda jag berättade för efter det var min styvmamma. Och när hon väl fick mig att förstå att det inte var mitt fel, att det är jag som faktiskt är offret, så gick det mycket lättare att kunna prata med någon annan också. Min morbrors fru fick kontakt med mamma. Hon kunde skjutsa mig till en bensinmack och mattas upp där. Och jag kommer ihåg hur min morbrors fru säger till mig att hon förstår vad som har hänt. Att
Hon kände det på sig, känslan som fanns i rummet när hon kom ut. När hon hade vaknat, vad som hade hänt. Hon bryter också ihop på bilen och sitter och gråter. Vi kommer fram till macken och där står mamma med hennes bil och jag öppnar dörren och springer fram till henne och kramar henne och gråter. Hon ringde då till polisen. Polisen bad oss då att komma in till polishuset. Så vi åkte raka vägen dit och polisen tog mina trosor jag hade på mig och mina kläder. De topsade även mig. Jag berättade för första gången ungefär i mitten av högstadiet, tror jag. Då berättade jag till ett av mina ex första gången. Jag kommer ihåg vilken skam jag kände kring det, men också som en riktigt enorm stor lättnad att äntligen ha kunnat säga det högt en gång. Vi anmälde min morbror och det blev en rättegång. Han blev dömd på grund av DNA som fanns i min kropp. Och det står även i domen att det fanns ingen tvivel alls kring min historia. Hur kände du under hela perioden det här hände? Jag kände väldigt mycket skam, för jag kände ju att det var mitt fel, även fast det inte var det. Men man känner fortfarande att det är smutsig. Man skuldbelägger sig själv, för man känner att jag hade kunnat säga nej, även fast man kan frysa till, vilket jag gjorde alla gånger. Det kändes som att jag var delaktig i detta på något sätt. Att det var mitt fel. Man fick höra rätt mycket online om att liksom, du hade något för kort på dig eller du bevistade där. Om du inte hade betett dig på det sättet så hade det ju inte hänt. Och det gick såklart in i huvudet på en, ifall man får höra det runt i skolmiljön och så vidare. Jag tänkte att det här var mitt fel. Familjen liksom bara rasade. All den trygghet jag har haft under hela min uppväxt försvann bara under den här natten. Hur såg din relation ut till förövaren? Först tyckte jag väl att han var en bra person som var väldigt duktig, som gillade att leka, som var jätterolig och så. Men sen när jag blev äldre och började liksom komma ut mer i verkligheten insåg jag att vissa saker inte är okej. Så ändrades det väldigt mycket och då började jag istället hata honom. Jag såg upp till honom väldigt mycket. Vi var en väldigt sammansvetsad familj och vi var med varandra nästan varenda helg. Men all den här tryggheten som jag hade hos honom försvann bara på en sekund. Jag kunde inte förstå att min egna mormor kunde göra något sånt här mot mig som ändå stod mig väldigt, väldigt nära. Sen när man är barn så tänker man också att ens mamma är en ängel och att hon liksom verkligen bryr sig om en, och man har alltid trott det på grund av att hon sa att SOS vill bara förstöra mitt liv och sådana saker, så att jag blev rädda. Eller för att jag blev rädd då för socialen. Men sen så har jag liksom insett att hon är så svårt sjuk att jag inte kan göra någonting åt saken. Så jag har liksom tappat känslan av att tänka att jag har en mamma i livet. Vetskapen om att den som skulle skydda mig mest är den som liksom kastar mig i branden. När man är liten, då är det ju så här, ja men pappa, det är han som kommer skydda mig. Så att jag kommer ihåg att jag grät och jag skrek efter honom. Men han kom aldrig att rädda mig.